Hej och välkomna till MMA-svepet här på MMA-nytt. Vi kan nu meddela att den svenska UFC-veteranen David Bjelkeeden fått motståndare för sin kommande match på Superior Challenge 19. Det blir dock inte om titeln. Bjelkeeden kommer att ta sig an den rutinerade brassen Silmar Nunes. Galan äger rum i Stockholm den 11 maj. Även den svenska lättyngdviktaren Herdem Alachabek har fått motstånd i Dana Whites Tuesday Night Contender Series. Alachabek, som har ett matchfacit på 5-0, kommer att ta sig an den obesegrade amerikanen William Knight, som avslutat alla sina segrar. Datum för matchen är ännu inte klart. Nu har filmen från övervakningskameran släppts som tydligt förmedlar Conor McGregor slår en mobil ur ett fans händer och sedan stampar sönder den. Filmen stödjer vad brottsoffret Ahmed Abdirazak påstått om händelsen och McGregors aggressiva beteende. McGregor har dock sedan händelsen friats. Abdirazak har sedan dess lagt ner sin personliga stämning, men McGregor riskerar ett maximumstraff på upp till 6 år i fängelse. Stjärntränaren Dwayne Bang Ludwig tar till TJ Dillashaws försvar efter dopingavslöjandet och 2-årsavstängningen. På sociala medier skriver Ludwig följande. Han är inte den första och kommer inte heller vara den sista, men ja, detta är oförlåtligt. Folk gör misstag, men han är fortfarande min ninja. Sist ut måste vi tyvärr meddela att den svenska superfighten mellan Gävles Adam Westlund och Robin Roos från Västerås dessvärre ställts in. Detta på grund av en skada som Westlund akutopererade för några veckor sedan, men som ännu inte läkt helt rätt. Det känns milt sagt för jävligt, men det här var det enda rätta, säger Westlunds tränare Thomas Haranen till MMA-nytt. Adam har själv inte velat ställa in då han vet hur mycket jobb jag lagt ner. Galan, Lord of the Cage, kommer fortfarande bli grym. Och med det sagt så tackar vi så jättemycket för oss. Se till att prenumerera på vår nya svenska YouTube-kanal MMA-nytt TV där vi lägger upp nästan dagliga videos. Tack än en gång och vi ses i nästa video.